Men människorna kommer att radas upp på domedagen. De kommer att stå uppradade. Och det har nämnts i en hadith, 120 rader. Men alla som ska in i Jannah kommer att vara i 120 rader. Och det är inga små rader, vi talar här om miljardtals människor. Okay? Men Rasul alayhi salatu wassalam sa, 80 av dem är från min umma. 80 av 120 är hur mycket? Det är 2/3, eller hur? 2/3 av paradisets folk är från denna umma. De är majoritet av paradisets invånare.